som gör att de här en mot en situationerna blir aldrig någonting riktigt större. En lång puck som kommer förbi. Ja. Det är Linus Rönnberg som är med och styr i det här femman. Mycket bra puck upp till David Gardell som frästa skott en gång till. Åh, den nickar han bort.